Ja, det känns jättebra. Jag får träffa min nya kollega. Och det känns jättebra. Är du nervös när man kommer till en ny klubb? Jag är 29. Så jag har en del erfaring. Men det är alltid spännande. Första träning. Vad tyckte du då? Jag tycker det var jättebra. Träningsfaciliteterna i hallen var bra. Och laget var motiverat. Så det känns okej. Okay. Känns det som att du har kommit in i gruppen direkt nu när du har en danskompis här sedan tidigare? Självklart är det en fördel. Och jag känner Peter för tidigare i min tid i Sønderjysk i Danmark. Och det är självklart en god välkomst att få, men de andra killar de har också tagit godt imod mig. Svenskan då, hur ska det bli det här nu? För det är lite svårt när ni pratar danska. Kommer ni träna varandra på svenska eller kommer ni köra danska, du och Peter, hela tiden? Jag tycker det är viktigt att man får integrera sig. Så jag försöker att prata svensk, men det är klart någonting vill vara på dansk i starten. Målvaktsmässigt då, vad ska supporterna nu, vad ska de ha för förväntningar på dig? Ja, de måste förvänta en motiverad keeper. En som vill spela, en som vill göra sitt arbete bäst möjligt. En som vill pröva att hiva hållet med, pröva att vara en föregångsperson här i klubben och i laget. Och Martin, första dagen på nya jobbet, hur har det känts hittills? Det känns jättebra, jätteroligt. Och, vi hade lite introduktion i början och sen har vi tränat. Och det var ett skönt pass, skönt att komma igång och få känna på bollen igen. Du kom upp till Stockholm igår från Degerfors. Var du nervös när du gick och lade igår kväll? Var det mycket tankar? Ja, det var det lite grann, men alltså, alla här är ju människor också så att, och vi håller på med samma sak och vi älskar att spela fotboll, så att jag visste ju att det var killar som tycker om det jag gör när jag kommer hit, så att det var ingen egentligen större nervositet med bilden, men det är alltid spänt när man får träffa nya lagkompisar och sådär, så att det ska bli roligt. Om vi ska kolla på träningen då, hur gick det för dig? Det var relativt lugnt tyckte jag. Det började väl lite ringrostigt, så gjorde det väl med bolltouch och sådär, men man kom in lite mer och mer och jag tyckte det flöt på ganska bra på slutet. Det är mycket taktisk träning nu i början. Hur lång tid tar det när man har förstått liksom så här ska vi lära fotboll? Alltså, det är klart det tar ett tag, men både Magnus och Carlos är ganska klara med vad de vill att vi ska spela och hur vi ska spela, så att det kommer ju vara en liten inlärningsprocess, det kommer det vara, men jag tror det sätter sig ganska fort. Jag såg att du gick runt och pratade med Johan Oremo lite. Så här. Var ni överens om hur ni skulle lira eller vad var det handlade om? Nej, vi var överens. Vi bollade lite idéer bara hur vi skulle agera i pressspel och sådär. Så att är det bra, man måste snacka med varandra, så att är det bra. Det var inget negativt överhuvudtaget. Så. Men när man är ny då, får man anpassa sig om ni tycker olika? Så här? Är det du som, eller säger du vad du tycker hela tiden? Hur stark är du? Det handlas ju, alltså man har ju olika liksom syn på saker och ting hela tiden på fotbollsplan, och då handlar det om att snacka om det, men jag tycker han är en sak och jag tycker en annan sak, då handlar det någonstans om att mötas lite mitt emellan, känns det som, så att lyssna på vad tränarna säger om det är så liksom, om det är fallet, så att jag tycker om att man ska bolla idéer och man har olika idéer och tankar, och så är det bara. Brian, first practice is over, what's your first impressions? Definitely a higher level than what I'm used to. Feeling pretty good though. I'm a little jet lag from, you know, coming from New York yesterday morning, but I'm feeling pretty good. I'm excited for the rest of the week. Were you any nervous today? Not really nervous, you know, just extremely excited because it's been a long time since, you know, I've been playing with my last team, and I just wanted to get playing again. How hard was it when people were talking Swedish out on the field? It wasn't too bad, you know, I was just trying to figure out what they were saying, mostly by, you know, body movement and what they're, you know, pointing towards, and I kind of figured it out, and I'll get better at it. Oh, det känns bra. Jättebra. Men du har varit på lång semester. Berätta, du har inte tränat på ett tag. Nej, jag var i Ghana på en månad. Jag bara gjorde lite träning, bara springa lite, 2 dagar kanske. Alltså, men det känns bra i kroppen. Alltså. Hur lång tid tar det innan man kommer in i det, att man blir vän med bollen igen efter när man har varit ledig? Som jag känner mig redan pigg för att jag har fått mycket rest. Jag vill mycket, alltså,
Kanske en vecka, två veckor, men det kommer bli bättre. Det här att byta klubb och flytta till Djurgården, hur kändes det här första dagen på nya jobbet? Det känns bra för att det är samma land, det är Sverige. Så det är inte så mycket differenser eller någonting. Så det är lugnt. Lagkompisarna, verkar de okej? Ja, väldigt bra. Alltså, jag känner lite folk här, Kuba, Juba, Daya. Så vi har spelat tillsammans, inte tillsammans med det, samma liga, så vi känner varandra lite. Vad ska vi ha för förväntningar på dig att du ska tillföra till Djurgården? Som jag redan sagt, jag vill inte lova någonting, men jag kommer ge min bäst till laget. Alltså. Och det lär räcka ganska långt? Ja, för att, vi får se vad som händer. Det börjar nu, första dag idag. Alltså, det har redan börjat. Vi kommer se vad som händer.